Det är skithäftigt att äntligen komma till Gävle. Jag är svintaggad inför slutkvalet och livrädd, skräckblandad förtjusning rakt igenom. Det är nervöst, det är pirrigt, jag vet att det är nu det gäller och att det kan leda till så mycket. Och jag ska göra allt jag kan för att laga så god mat som möjligt och gå så långt som möjligt här i tävlingen. Ja, nu känns det verkligen att allvaret sätter igång, men jag ska göra vad jag kan. Att jag är en av de här 40, det känns helt galet. Jag är så stolt och glad och jättehedrad för att vara här. Folk är nervösa, folk är peppade, men jag ska vidare. Alltså när jag kom in i lokalen, det var ju helt fantastiskt. Det var ju precis så där som man har sett på tvn och jag tittade runt där och såg alla de här små köken och där framme ska juryn sitta, juryn som jag ska laga mat till. Det är ju helt galet.